mig syn. Jag skulle träffa en man för en mån av min. Och så tänkte jag så såg vad skönt steg ändå. Att hoppa sig i flickan så det inte håller om. Och så tänkte jag så såg vad skönt steg ändå. Att hoppa sig i flickan så det inte håller om. Yeah.